Håret mitt är så flott idag. Hej och välkommen till en ny video här på min kanal. Idag så tänkte jag att ta upp ett lite annorlunda tema än det jag plejer att snacka om. Åh gud, så irriterande med hår. Jag tänkte att snacka om alkohol och rusmedel. Det är väldigt många av er som lurar och är nyfikna och vill ha svar och lurar lite på hur en sån alkohol och rus funkar och mina syn på det då. Jag syns det är väldigt viktigt att någon snackar om det, för jag känner att det är så väldigt många som snackar om akkurat det där egentligen, för det är lite tabu. Eller det är inte tabu, men det är på en måte i alla fall rusmedel då. Det är ju på en måte inte så bra att snacka om, men jag syns det är viktigt för det är väldigt många som driver med det och det är väldigt många som inte borde driva med det. Nej, alltså jag tänkte egentligen bara lyfta tankarna lite idag. Jag ja, så har det blivit frågor som jag har fått där och let's go. När började du att dricka alkohol? All för tidigt. Det syns i alla fall jag. Men jag hade min första fest när jag gick i 8:e eller 9:e klasse. I förhåll till hela klassen min så var jag väldigt tidigt ute. 8:e eller 9:e, jag huskar inte helt. Lavaldern för att dricka alkohol, den är 18 år och det är det man ska följa. Jag har varit en lite tajt unge. Vent till när jag är 18 år. Jag vet hur kedlig det kan virka, jag vet hur tajt det kan virka. Det är inte tajt, alltså lär av mina fel. And don't do the same as me. Kort tid syns du det är grejt att börja dricka alkohol? Och svar på det är 18 år. Då är du klar för det. Det är inte alla som är klar för det då. Då måste du såklart vänta länge. Någon dricker inte alkohol i det hela tatt och det är super. Nämn tre grunder till att man bör dricka alkohol. Det finns ingen grunder till att man borde dricka alkohol. Det är ingen, absolut ingen fördelar med att dricka alkohol. Så inte gör det. Och nämn tre grunder till att man inte borde dricka det. Okej, det är väldigt många grunder. För det första kan du hamna i väldigt många farliga situationer där du kan miste kontroll över dig själv och hamna i situationer där du blir ofrivilligt med på ting. Två, man blir ofattligt dålig, eller man kan bli ofattligt dålig dagen därpå. Jag syns bara det är så viktigt att understryka det där att man kan hamna i väldigt många farliga situationer som man ellers inte ville varit med i. Så man dricker för massa så kan man bli bevisstlös och man kan bli utnyttjad. Mest av allt så är det för att man kan hamna i situationer som man inte har lust att vara med på. Det syns jag inte är bra. Har jag någon gång prövat narkotika? Ja, det har jag och det har alla som har druckit alkohol och det har alla som har tagit en tablett som inte är på recept som inte lovligt kan köpa sig i butiken. Vad syns du om folk som röker hasch och är du för eller emot det? Jag har ingen förmening om folk som gör det. Folk måste göra det de vill. Det är akkurat detsamma som folk som dricker alkohol, folk som tar andra rusmedel. Jag har ingenting jag skulle sagt på det och jag har ingenting jag skulle syns om det på en måte, hvis du ikke skjønner. Don't do it. Så det här var på en måte en liten begynnelse av något jag har lust att snacka massa mer om, för att jag syns faktiskt alkohol och rus och sånt, det är superintressant. Så hvis dere har flere spørsmål om akkurat dette, så kan dere bare gjerne legge det igjen nede i kommentarfeltet. Husk å subscribe på kanalen min og legge igjen en tommel, så snakkes vi i neste video.